Har vi med oss någon i det här rummet? Vilken pik där. Ja. David fick upp nu. Nu kom David, okej. David visar att han har haft någonting runt halsen. Och du späller detta. Så jag tror att han kanske har hängt sig. Det lät från trappan. Då beordrar jag dig att komma ut dit. Jag blev hängd. Vad är du? Då är vi framme och står utanför ett hus utanför Söderhamn. Och ja, det ser inte mycket ut till världen här, men det har hänt sjuka saker där. Jag fick ett mejl där personen som äger huset berättar om hur de blir instängda i rum och till och med börjar rista in en sista hälsning för att det går inte att öppna dörren. Nej. Och helt plötsligt så bara går dörren upp. Alltså det är ju allt möjligt. De vågar inte ens vara på övervåning här. De är alltid när de är här ensamma, något som är bara nedervåningen som gäller. De hör steg, de hör hasande, de hör allting där uppifrån. Det finns här, vad kallar de det, kattluckor? Kattvindar som öppnas och stängs. Och det här är ganska speciellt. Vi träffade upp klienten när vi kom hit. Och då började det hända jävla skumma saker. Alltså. Var stod det? Kom den här eller kom den Jag där? vet inte, men där står ju glasen. Det måste ju varit där det är tomt. Här uppe? Helvete, jävlar vilken spänn. Vi är här nu och vi håller på att gå igenom alltihop lite grann. Förra historiken kring det här. Vi öppnar skåpet, du håller på att sätta ihop kameran och den här kommer utflygande. Vi tror den kommer härifrån. Okej. Vi står också på planera vart vi ska vara och allt det är lite shit men det, vi har inte ens startat. Vi har precis kommit hit, nu ska vi dricka lite kaffe, prata om det här. Planera vart vi ska köra drönare och hur vi ska göra alltihop. Men det flyger redan saker. Lamparna blinkar, följ med här. Den här lampan har blinkat också. Det var ju du Victor som såg det. Och det här är ljusknappen till det. Jag såg något sånt där level av höft. Men du tog upp din väska och sätter på ryggen så blinkar lampan till. Det är rysningar hela tiden, jag vet inte varför. Man känner det på mina armar. Unikt ställe. Det finns ju en familj här som, där pappan heter Werner och mamman heter Elsa. Precis. Som hade väldigt många barn och den här mannen var inte så himla trevlig. Han stängde in barnen, låste dem och det är 2 av de här barnen som faktiskt tog livet av sig. Även om mamman sägs då ha gått ner och dränkt sig själv och ett ofött barn. Det är ju det som sägs här också. Den kvinna som de har sett här som går i vägen, på vägen här borta. Som också stoppar timmerbilar. Alltså det är en kille som har kört det 2 gånger som vägrar köra förbi genom er. För han måste tvärnita bilen och tro att han kör på en kvinna som står på vägen här utanför. Det är mycket som man känner sig, man är lite på tå. Jag är väldigt taggad att få gå in. Jag vet inte om det syns, men det känns som att man står nästan och hoppar på tå här. För det är ett speciellt hus. Precis. Men innan det ska vi göra så här. Vi ska faktiskt gå runt med Vilma nu. Så ska Vilma få tuna in på saker här. Vi vet ju om i vissa hotspots här. Men kan hon plocka ut någonting annat? Kan hon dra in det som rör sig runt här också? Ja, och inte ens det här som vi pratar om nu är ju hon med i. Utan vi ska gå och hämta henne. Hon sitter i bilen där borta. Ja, hon är här borta. Så vi hämtar henne och så kör vi igång. Välkommen ut! Tack. Tack. Nu ska du få ta dig in i det här härliga huset. Spännande. Ja, då är det jag ser dags. fram emot. Ja. Ja. Men jag tänker, det är lite kyligt ute. Ska vi gå in direkt? Vi går in direkt. Ja, det gör vi. Vi kommer göra så här, samtidigt som du går runt kommer jag ha olika instrument också. Inte som att de kommer vara igång och börja pipa, vi kommer placera ut dem. Vi kommer läsa av lite grann omgivningen runt omkring när du går. Så vi ser om de också går igång. Ja. Huset bara, så vi har köket är här borta och där har vi satt övervakningscentralen nu. Så Johan sitter där och har koll på de kameror vi har placerat ut då. Men jag känner, du får göra ditt och se lite vad du får in, om du får in någonting. Och vart du dras till. Jag dras uppåt, eller i alla fall hitåt.
kommer nog vilja stanna här först. För att det är någonting, alltså vi har verkligen med oss energier. Alltså vi har flera andar med oss. Och det är en blandning av anhöriga från andra sidan som tillhör familjen som äger det här, eller de som äger det här. Och det tror jag, de är nog här för beskydd. Alltså för att de som har bott här kanske har lagt något beskydd eller ett omedvetet beskydd. För de finns runt oss, men sen så finns det också andra andar. Jag känner av en kvinna och en man som är inte anhöriga då, utan det här är några andra andar som är här. Och mannen rör sig mycket här, påverkar elektronik, lampor och sådär, påverkar det väldigt mycket. Och jag får också en känsla av att jag inte vågar gå in i ett rum och stänga dörren. Alltså jag är rädd för att stänga dörren för att jag får känslan av att vara inlåst. Och jag tror att det är kopplat till den här mannen. För jag ser en energi som liksom står och håller emot så. Och att jag vill liksom ha med mig någon när jag går runt här. Så det känner jag väldigt tydligt. Sen så vill den här mannen också, eller om det är en annan ande, jag vet inte. Men jag hör bara namnet Alex hela tiden. Och Alex tror jag är en levande person. För att det ser jag inte som en spirit så. Ja, alltså en som fortfarande lever, som finns här. Ja, och att det är liksom något budskap till honom typ. Men det är väldigt rörigt måste jag säga. Alltså de vill verkligen kommunicera, så att jag tror att vi kommer nog kunna få väldigt mycket härifrån. Det känns också som att vi har laddat upp det här stället nu, att de är nyfikna. Men det är någonting, jag vill fortsätta uppåt. För där känns det som att det händer en del grejer. Okej. Alltså när jag kommer upp hit, då får jag väldigt svårt att andas. Jag får ett tryck över halsen. Och sen så känner jag att jag blir tung i kroppen, att jag nästan vill sjunka ihop. Och när jag pratar om det så kommer det en manlig energi, inte samma som vi hade att göra med där nere, utan det här är en annan som sätter sig i fåtöljen där och liksom sitter och åskådar oss. Jag ser inte något ont i den här energin, utan snarare en nyfikenhet. Och det är en äldre man. Han visar sig gråhårig och som att han sitter där. Jag tror att han kan ha kopplingar till det här huset. Vänta bara pausa. Jag tappar andan nästan när jag kom upp hit. Ja. Det var så här, andning, så här jobbigt. Det är inte en lång trapp. Alltså, visst, man är inte världens vältränad, men det är, så där var det verkligen som att... Okej. Ska se Men den här mannen som sitter här, är det en annan man som är där nere eller är det samma? Nej, det är en annan. Eller om... Nej, det måste vara en annan för att de har helt olika energier. Kan också vara så att den där nere visar sig i olika energiformer för att komma åt oss levande hela tiden. Liksom. Och alltså jag vill inte säga att anden vill något ont, men jag tror att anden har haft det ganska jobbigt själv när den levde typ. Och att den vill visa att jag hade det fan tufft och då ska du också ha det. För jag får mycket liksom känslor och det här... att man blir andfådd och att jag känner ångest och fast i min egen kropp typ. Och sen energin som sitter där då pratar om böckerna hela tiden. Alltså att det har ramlat böcker eller att han har rivit ner böcker här. Och sen så, jag rör mig inåt här då. Alltså här känner jag att här vill jag inte vara liksom. Alltså här tar det verkligen... Hade jag bott här hade jag aldrig velat sovit här. För det känns som att det här är en samlingsplats för flera andar. Alltså att de liksom ställer sig här och tittar. Alltså man känner sig verkligen uttittad när man är här och när man sover. Och jag får till mig att man blir störd när man sover. Och man har också hört knackningar för att det är någonting här. Det är någonting mörkare här. Men att någonting har hänt här. Men det finns också en kvinna som är här och hon har väldigt mycket ljus runt sig. Hon känns som en anhörig kanske eller bara en kvinna som också är kopplad till platsen som har bott här. Och hon är medveten om de här energierna och hon berättar för mig att hon försöker trycka bort det här mörkare men att hon kan inte göra det ensam. Och pratar mycket om att det är behov av rening här och sådär. Så att hon visar mig att hon håller med om det här med energin och att det är precis det handlar om. Jag tror inte familjen som äger det nu, men att någon familj som har ägt det här huset har försökt skapa något beskydd, men att det har blivit fel. Alltså man har dragit upp energier istället och attraherat in energier.
Att man har liksom misslyckats med sitt beskydd och istället öppnat en portal. Än så länge inga EMF, inga större utslag heller. Så Nej. se om de vill komma igenom. Det är igång med mitten bara för att kolla temperatur också samtidigt. Jag får ett energiminne av en pojke som har blivit skrämd just här. Alltså att någon av den energin som sitter här uppe eller där nere, den här manliga energin, har visat sig för en pojke som sitter här. För jag ser liksom hur den här energin där nere eller här uppe visar sig i en svart skepnad och mycket skuggor och sådär. Men det här var verkligen tydligt för att då visade han sig som en människa nästan och stod och stirrade så här och skrämdes. Jag får också till mig nu när jag pratar om det att mannen där nere som är lite mörkare, alltså mörkare energi, han tycker inte om att jag är här och gräver. Alltså han blir provocerad. Och att det är någonting mot kvinnor, tror jag. Men får du fram något namn kring den här mannen? Eller den här kvinnan, det är ju 2 stycken. Vill han säga någonting kring det? Alltså jag får Bengt eller Bert, men det tror jag inte är han. Jag tror att det är den här. Det lät från trappan. Det var ett steg i trappan. Alltså jag får Bengt eller Bert, men det tror jag inte är han. Jag tror att det är den här. Alltså jag får Bengt eller Bert, men det tror jag inte är han. Jag tror att det är den här. Hallå? Det var inte golvet här nere. Nej, det var dunk här nere. Är det ett rum här inne? Ja. För det känns som att det står ett gäng och väntar här inne. Eller att det är energier här. Alltså här får jag väldigt tryck över huvudet. Men det var som att när jag öppnade dörren och gick in, då gick också energierna. Men att de stod ändå och väntade på mig. För jag upplever flera energier här. 2 män och en kvinna. Och inte de som var... Nej. Utan det är fler här. Ja, det är fler här. Men jag tror inte dock att de här 3 energierna här är medvetna om de andra. Men jag känner av dem väldigt tydligt så. Men att jag får liksom ingen gensvar utan de mest kanske var nyfikna eller att det kommer fram sen. Men jag känner av huvudvärk i alla fall. Och här är också samma torra luft och att det liksom blir någonting med halsen när jag pratar om det. De här, jag tror de här är kopplade till någon tid, alltså tidslag när man kan känna av de här. För jag ser olika, jag ser 12 och klockan 3, 12 på natten och 3 på natten. Och att det händer någonting kopplat till de här då. Sen är det också något som har fallit här inne eller någon, alltså det är någonting, ja jag vet inte vad det är jag ser i huvudet. Men jag ser att någonting har typ fallit eller att något har dragits ut. Men okej. Men det är intressant att Niklas tänker när hon pratar om Vilma här att hon får det här att det är någon som stänger in folk. För det har ju faktiskt hänt här att mamman i familjen blev instängd där nere i så pass att hon började rista in ett meddelande till dem som skulle hitta henne. Och sen helt plötsligt går dörren upp bara. Så det är en som är på samma linje som du, att det finns en man och en kvinna och att det är mannen som stänger in och kvinnan som öppnar upp dörrar. Så. Men vi har också gjort så här, vi har försökt hitta en fråga om den här dörren här som hon har ristat in det. Dörren är borta. Men jag tror mest troligast vad vi har för teori är att det blev för det var ett avskedsmeddelande. Om ni hittar hem mig död och där. Så jag tror de brände upp den för att det är ett avskedsbrev egentligen. Men dörren öppnade ju av sig själv. Hon släpptes ut. Så det är synd att inte dörren är kvar så vi hade kunnat se den texten. Och familjen vill ju inte ha dörrar med lås. Alltså inte ens toalettdörren går ju att låsa. Bara på grund av det här. Att det faktiskt att man blir instängd. Att det inte kommer ut. För den känslan känner jag i hela huset. Alltså så här att jag hade inte velat gått och lägga mig här och ens putta igen dörren. Jag vill ha den helt öppen. Dras du någon annanstans i huset? Ja, neråt. Det är någonting med den här ytan. Jag börjar höra typ böner i huvudet. Alltså jag börjar se citat ur Bibeln eller testamentet. Och jag tror att det har levt någon som är väldigt troende här.
Och att den personen har använt Guds beskydd och stått, alltså att det här var en helig plats. Men energierna rör sig ändå här. Alltså det här är ändå ett aktivt ställe. För att jag ser att energierna, de visar sig i fönster i form av skepnader eller att, ja, men, att det kan vara lampor eller att det liksom, man kan se att det är någonting här inne. Och det där är också sängen jag pratar om, där jag ser att det är kopplat att någon har haft sin sista stund där. Och jag känner mig också väldigt förvirrad i det här rummet. Alltså att det är liksom så mycket meddelanden och så mycket händelser och så att jag liksom vet inte vad jag ska titta eller vad jag ska ta till mig. Så att, ja, lite dränerad också typ, så fort man är här. Men jag känner ändå att det är en aktiv plats och att energierna i huset rör sig här. Och hittills så är vi ju, alltså nu är det uppåt 7-8 energier här. På så ändå ganska liten yta. Så att jag kan känna av det, att det är mycket och att det blir mastigt liksom här. Varför tror du att det är platsen, att det är så många som är just här? Alltså känner du in, är det något speciellt, är det med huset eller är det marken eller är det människor som har bott här tidigare? Alltså jag tror att människorna som har bott här har gjort ett så pass stort avtryck. För att jag känner ingenting i marken, alltså att det är någon portal eller något energimässigt. Utan jag tror bara att det handlar om att, ja, människorna som har bott här bara har gett det avtrycket liksom. Och sen också tror jag att den här skyddsgrejen som man har försökt med, eller när man har uppfattat energin, det här sträcker sig några generationer. Alltså det är inte den här familjen som äger det här nu. Men tidigare när man har lagt ut beskydd och jag ser salt och allt sånt, då har man också öppnat för andra energier. Så jag tror vissa kommer kanske från någon by bort, men ändå att de har kommit hit. Okej, något annat rum? Eller det är inte så stort. Det är bara köket vi inte varit inne i, där vi har centralen i stort sett. Annars har vi varit inne i alla rum. Ja. Så det är inte större än så här. Nej. Men så att du har fått fram lite grann vad du har tunat in nu. Mer än vad jag trodde, Niklas, vad säger du? Det är ju fler då, om man tänker på vad vi fick berättat för oss i alla fall. Ja, definitivt. Så är det ju många energier som är på plats. Precis, och jag har ju hela tiden kollat på mätaren ifall någonting extra påpekar rätt när EMF går upp. Men det har varit ganska lugnt faktiskt. Det är ett konstant 0,1 här. Men det är som sagt, vi har precis börjat. Men ska vi köra så? Vi tar och går runt, det är inte stort. Vi tar lite mer utrustning och så ser vi om vi får kontakt med det du känner in nu då. Så tar vi en vända och sen tänker jag att du får vara med igen och så ser vi kör lite olika konstellationer. Precis. Bra, då kör vi då. Yep. Man dras ju uppåt hit. Ja, precis. Och ändå om man tänker vad ägaren berättar så är det ju här uppe det mesta händer. Ja. Framförallt Och det här. Ja. Kan vi höra det här? Det här golvet. Det är brutalt. Men jag tänkte så här, Tony, jag tar en PRS, jag lägger den på sängen här inne. Ja. Vi fokuserar på det här rummet sen. Alltså jag tänker det var ganska intressant när det Vilma sa ändå så här att hon kände mer av det rummet än i det här rummet. Sen är de ganska lika i och för sig. Men vi testar, för man vet ju inte, det kan ju vara någonting där också. De kallar ju det där för spökrummet. Ja. Det är ingen som sover där inne. Nej, men där kan de sova. Ja. Så den kan ni leka med. Den energin som är här. Ni får öppna dörrar, kasta ner böcker, vält ner den där. Wow. Tack. Bra. Statiskt. Statiskt vält också. Direkt här inne. Och det här Vilma sa också att det var något som att hon kände ett obehag här inne. Jag känner av just bara direkt här. Gör det. Jag ställer en flux för ja och nej också. Intressant. Kroppar. Intressanta kroppar, okej. Kolla. Statisk och rem. Ceiling. De här påverkar inte varandra. Nej. Nu är det rem. Jag fick flera rysningar här inne Ja, när jag stod här nu. Så den energin som är här nu, sätt din hand nu på den här triangeln. Och få den nu att börja lysa rött eller grönt. Inget ljud, prata, säger den. Vill du att jag ska gå till det andra rummet och hämta hit det som är där? Är det den mannen här som har bott, den arga pappan här som stängde in barn? Är du i det här rummet? Pirra till i min tå, vad äckligt det var.
Men då som någon låg på golvet typ. Det är som att något gick, alltså du vet ett djur går på tå. Vi har inga skor på oss. Nej. Så det var jättekonstigt. Är kvinnan här, mamman i familjen? Viktor, vrid kameran sakta igen bara. Nej, gå tillbaka. Såg du det där? Nej, vadå? Det var en vit strimma som gled över sängen. Wow. Var det jag såg? Det där var... Jag trodde det var en reflektion först. Orb typ. Nej, alltså så här lång var den. Och så slutar den ihop. Spetsig. Okej, ja. Så det var det jag såg där. Eller om det var en arm. Alltså, Arm. en arm. Okej. Som att någon var där. Alltså det var jätteskumt. Det var därför jag bad Viktor vrida så jag kunde se. Får kasta ner grejer i så fall. Putta ner den här framför oss i så fall. Du har ju kastat saker i en tallrik tidigare idag. Är du arg att vi är här inne? Sluta den. Inte arg. Okej. Kan du backa undan? Känner ni yrsel? Jag känner mig svinyr här inne när jag står. Känner du något sånt? Inte yrsel, men du ser jag måste stå och hålla i mig. Jag vet inte vad det är. Det går åt någon slags energi som jag tappar väldigt, väldigt fort. Är det du som tar min energi? Får den då börja låta ännu högre i så fall? För det är intressant, de dränerar ju alltså till och med bilar som står utanför. Ja. Bilbatteri för att skapa någonting. Nu håller de på att dränera våran PRS också på batterikraften här. Det händer ju faktiskt när vi sitter i bilen där ute. Ja. Vi ska precis starta vloggen, då slocknar hela bilen. Ja. Det går inte ens att tända innerlamporna. Driver ni med dig? Men du, Batterierna. men allvarligt talat. Det var ju så här hon sa. Att allt det här kan ju hända. Batterien kan laddas ut, det kan hända vetenskapliga saker med lampor. Nu sitter vi här. Kolla. Kolla långt ifrån jag är. Ja. Kan ju flytta fluxen bara så får de ju säga att det inte är den som påverkar det. Jag sätter rösdäckare in i andra rummet bara. Så hör vi om någonting kommer. Ja. Nu går vi in till det andra rummet. Okej. Bra, använd min energi. Om det är det ni gör så fortsätt. Kör jag spiritbox och se om vi får någonting här. Är det någon som är här med oss? Säg ditt namn i så fall. Har vi med oss någon av er som tragiskt tog era liv? Är ni rädd för pappan i familjen? Är ni här inne i de här? Vad händer om jag öppnar här nu? Ska vi stänga in er här? Nej. Lite men nej. Stänga. Okej. Jag stänger den här nu. Kan du komma ut till oss här? Säg ditt namn till oss. Var det dina barn som tog livet av sig? Säg ditt för- och efternamn till oss så vet vi vem vi pratar med. Du tar och gå ut och ställa dig där i mellanrummen här. Vem har vi här inne? Kom mot det här bruset. Är det du som brukar knuffa folk i trappen? Ja. Varför gör vi det?
Varför knuffar du folk? Tycker du inte om kvinnor? Älskar dem. Älskar dem. Vem är du som pratar med mig? Nu kan du säga ditt namn. Där har vi ändå den dörren som brukar öppna sig. Precis. Och när vi öppnar den här, jag stänger den här nu så vi kan prata. Jag tänkte säga, vi sätter PNB:n, alltså Paranormal Music Box, mot den här dörren. För de säger att den här dörren öppnas och stängs av sig själv. Även den här stora dörren bakom öppnas och stängs. Men det som är häftigt här, när vi kommer hit, vi har en ljudupptagning. Viktor går och dokumenterar allt det här nu. Så vi ska komma ihåg vad hon har berättat och allting. För att sen sitta ner och se vad var hon sa. Så vi har faktiskt ljudet på när allt det här händer. Och den är tånigt att ta i den här dörren. Öppna upp den. Och den här tavlan och en käpp faller ut. Nej, det var rycka. Jaha. Jäklar. Kommer grejer ut för oss. Ja, jag kanske låter dem vara så här då, ifall Och den är ju trög grejer också. lutade mot dörren när du öppnar. Jag är inte ens förvånad. Nej. Hur förklara det till mig, Tony. Hur kan tavlan där luta och hur kan käpparna där luta mot den? Det är som att någon där inne har satt emot i så. Verkligen. Och det finns ju liksom ingen väg in. Men det är så här det är. Det är hela tiden någonting. Det här är ju helt jävla omöjligt. Att de står lutade mot insidan. Den här käppen och en käpp till. Och ja. Vad som rör sig här inne, det vet vi inte. Men har det någonting med att barnen som blir instängda här stoppar saker? Det kanske var här de var instängda, jag har ingen aning. Och så att nu är ju, det här är ju det mest det de tycker är obehagliga rum. De kallar till och med för spökrummet. Ja. Rör vi de här? Tänk, när den är färdig också så. Okej. Vi kan börja innan vi drar igång den här diktafonen. Då kan du prata med oss. Får jättegärna säga era namn. Men om ni står med oss här, antingen i fönstret eller vid den här kattvinden, kan ni gå till det blå pulserande ljuset så vet vi var ni är. Ni kan ta vår energi, om Niklas och jag ställer oss här utan att påverka den där. Så kan ni komma. Vi låter den vara lite emellan här. Ja. Men jag tänkte vi provar även en diktafon och se om vi får kontakt med någonting. Precis, och det vi kommer göra nu då, det är ju EVP, alltså elektroniska röstfenomen. Vi kommer trycka ställa, du får ställa frågor, jag är tyst. Ställ några frågor, sen lyssnar vi tillbaka på dem. Har vi med oss någon i det här rummet? Är pappan som stänger in barn, är du med här? Varför stänger du in folk som bor i det här huset? Har du själv blivit instängd när du var liten? Är du fast här i det här huset? Vill du att vi ska lämna det här huset så du får vara i fred? Kommer du visa dig för oss? Vad är ditt namn? Stanna där. Okej. Kör vi då. Har vi med oss någon i det här rummet? Är pappan som stänger in barn, är du med här? Varför stänger du in folk som bor i det här huset? Har du själv blivit instängd när du var liten? Är du fast här i det här huset? Vill du att vi ska lämna det här huset så du får vara i fred? Kommer du visa dig för oss? Vad är ditt namn? Inget. Okej. Och det här spelar jag bara in ifall någonting kommer in mellan mina frågor. Annars så tar ni ju bara mina frågor. Så om det är någon inne i den här garderoben nu, då beordrar jag dig att komma ut hit. Öppna den dörren och kom ut hit, för du har gjort det tidigare. Öppnat dörrar. Stängt dörrar. Visa nu vad du kan. Vi gör så här, om du eller jag, om vi går och ställer oss där inne. Öppnar den och så ber han stänga igen det då. För det har ju hänt. Vi får se, jag vet inte om vi går och stå där. Jag provar. Ska jag testa? Ja, du kan testa. Stäng upp en och den andra bara. Du får knacka mig på axeln inne. Visa det här inne när jag står med dig. Eller smäll igen den här dörren. Du tycker om att... Åh, grönt. Ja, visa det för mig här. Du tycker ju om att stänga in folk här.
i det här huset. Dörrar som smäller igen. Jag törs du bara göra det på kvinnor. Stäng den här dörren nu när jag står här inne. Ta all energi och kraft och så stänger du in den här dörren. Jag ska prova att köra en diktafon här också bara. Gör det. Har jag med mig någon i den här skrubben? Kommer du visa dig för oss? Har du kraft att stänga in mig här? Vad heter du? Säg ditt namn tydligt. Har du dött i det här huset? Är någon energi här? Någon av er som har tagit livet av sig? Sa du någonting? Jag tyckte mig hörde något. Jag tyckte fan jag hörde något så här. Jag tyckte så här. Nej, jag har inte sagt ett ord. Ja, du borde ju hört bra från mig, Viktor. Jag tyckte någon pillade mig på handen precis. Du har dit att göra fritt, säger jag också. Ja, men jag tänkte precis säga det när du hade stängt av. Att någon sa... Alltså det är högt som du säger, då borde jag ha hört det. Jag hörde ingenting. Kolla vart jag står. Jag ska spela upp det här. Ska jag komma ut och spela upp det? Ja, gör det. Så jag får höra också. Ifall det är dokumenterat, det är ju intressant. Ska vi lyssna då? Har jag med mig någon i den här klubben? Kommer du visa dig för oss? Har du kraft att stänga in mig här? Vad heter du? Säg ditt namn tydligt. Har du dött i det här huset? Är någon energi här? Någon av er som har tagit livet av sig? Sa du någonting? Nej. Det är jätteskumt att ni två hör det Ja, här. det var som att det var, jag vet inte om det var inne i garderoben eller om det var, det lät som att det stod det var här, typ. För det var som... Ja, vi stänger Gör så här, igen den nej, igen, innan eller? du stänger den, ta rörelsedetektorn du har, sätt den där inne på golvet. Så ifall någonting rör sig där inne. För de säger ju här, i och med att det här var ju lärarinnans bostad. Ja, precis. Så här uppe, och de säger som ibland när man är framförallt utomhus att det känns som att någon står och tittar från fönstret där ner. Precis, om den här gamla lärarinnan är kvar här, är det du som brukar stå och titta ut genom fönstret? Kan du röra med den där lampan i fönstret? Och är det någon inne i den där skrubben där nu, så kan flytta tavlor, käppar. Kan ni luta er mot dörren igen? Reveal mostly. Är det okej om man lägger sig i sängen här? Men lägg det där. Det kanske är lite provokativt också. Jag provar det. Jag lägger mig här. När det är någon som lägger sig här i sängen, får han ligga där? Här brukar ju inte folk vilja sova eller lägga sig. Kolla om du får igenom någonting när du ligger där. Och nu ligger jag här. Smells. Luktar, vadå? Det gjorde det faktiskt när jag gick in hit tidigare. Det luktade mat här inne. Jaha. Matlagning. Jag tyckte den där kunde jag nämna. Det var som curry eller någon sån här starka kryddor. Och jag tänkte först kan det vara de här blommorna som avger, men det var inte alltså mat. Och här finns det ingen ventilation i det här rummet. Och vi har inte ens lagat någon mat här. Kan du lämna, fick jag upp henne. Can you leave? Vi börjar. Ja, börja med någonting nu. Vi ligger ju här. Jag ligger här. Stäng någon dörr eller kasta någonting. Du har gjort massa grejer här. Är det fortfarande så att pappan tycker det är kul att låsa in folk här? Jag får på obviously Scared Children. Rädda barn. Den är intressant. Den är riktigt nice. Och det är ganska intressant att rädda barn. För det är väldigt relevant med tanke på vad ägaren berättar här. Ja. Om att den här familjen hade många barn. Han stängde in barnen. Både här och utomhus i lador. Och att minst ett i alla fall av de barnen tog livet av sig.
Då ska vi också i åtanke att det här är deras safe spot. Ja. Det här de hänger, för de vågar inte vara där uppe. Nej. Jag sätter en flux på sängen här och får se. Om jag får någon respons. Jag lägger en flux här på den här hyllan också. Den är också lite äldre, den här hyllan. David fick jag upp nu. Nu kom David, okej. Nu fick jag upp David precis. Och sen så har vi ju en av sönerna i samma familj skar sig i halsen ute i ängshuset där. En olycka eller? Nej, självmord. Självmord. Jag tror att han heter David eller Daniel. Vi gör så här Tony, vi sätter oss bredvid varandra. Mm. Och så kör vi diktafoner här. Och ser om David är ju ändå här. Okej. Om namnet kommer igenom. Ska vi dra igång den med REM-funktionen också? Ska jag ställa den bara så här? Ja. Så David, du som kom igenom här. Du kan komma hit till bordet, röra den här så kommer vi märka att du är med oss. Och Niklas här kommer göra så att du kan kommunicera om du vill. Och säga exakt vad du vill till Niklas när han ställer frågor. Precis, sen finns det några blåa lampor som blinkar här. Så du bara sätter din hand vid dem. David, tog du livet av dig på den här marken? Ja. Grönt. Okej. Kan du komma hit bredvid mig och säga det högt i den här maskinen som jag håller i handen? Den här lilla grejen jag har i handen. Var du ledsen? Var det därför du tog ditt liv? Var det på grund av din pappa som du tog ditt liv? Lyssna på det där. Coolt att den gick Verkligen. på frågan. David, tog du livet av dig på den här marken? Ja. Okej. Kan du komma hit bredvid mig och säga det högt i den här maskinen som jag håller i handen? Den här lilla grejen jag har i handen. Var du ledsen? Var det därför du tog ditt liv? Var det för din pappa som du tog ditt liv? Vänta, stopp. Hörde du spällen? Vänta. Hörde du inte? Dum. Det var ju svinhögt. Och precis över oss. Det var precis ovanför oss. Detta är ju garderoben med. Var du ledsen? Var det därför du tog ditt liv? Var det för din pappa som du tog ditt liv? Kan du göra det ljudet en gång till? Om vi har någon där uppe. Smäll igen dörren eller garderoben eller gör ett högt ljud. Du knackar med väggarna. Jag får kolla på övervaket där, men det lät precis som att man bara Ja, men jag tror inte... smäller igen någonting. Men det ljudet måste jag få med där uppe. Det var jäkla högt alltså. Jag adresserar nu den energin som gör att kvinnor inte kan vara här på övervåningen. Jag adresserar dig nu. Det var en stol. Når är stolen där, Viktor? Flytta stolarna här inne. Bra, flytta stolarna här. Det var en stol. Når är stolen där, Viktor? Nej. Kan du dra ut en stol här från bordet? Wow, Va? nej! Nej! Jag kan inte dra ut en stol. Kasta någonting. Du har fått tavlor att falla, du har fått tallrikar att flyga. Öppna och stängt dörrar, stängt in folk.
Shit, jag känner mig dränerad alltså. Det är sjukt alltså. Så här. Känner du? Jag känner mig så här, bara som att jag håller på att somna nästan. Det är exakt vad ägarna pratar om, att de kan bli så att alltså, energin bara går från 100 ner till 0 väldigt snabbt. Det är ju det. Och nej, vi sitter ju ner. Vi brukar inte sitta. Nej. Men det är också så här, vi har ju varit i den här byggnaden någon timme också. Men kanske ska vi dricka någonting? Ja. Bara ladda upp lite vätska. Du pratar mycket om kvinnor, att inte kanske gillar kvinnor. Ska vi prova att skicka iväg Viktor och Vilma själv? Bara få gå upp och se om det händer någonting mer. Så får de vara uppe en stund. Och så drar det igång med då blir det lite som det är egentligen. Exakt. Som klienten säger. Vi testar. Ja. Känner mig väldigt omringad och obehag från båda rummen nu. Innan var det ett rum, men nu är det liksom... Och så nu kommer den här andfåddheten igen. Men jag känner mig väldigt iakttagen. Och så blir jag förvirrad också. Väldigt förvirrad. Hit går vi. Ska vi se. Kommer jag in här till energierna som är här, så ska vi försöka kommunicera med dig eller er. Jag talar högt nu då. Då bjuder jag in energierna som finns här på övervåningen att komma här och ansluta med mig för att ge mig någon form av kommunikation. Jag får in en man, men det är inte här vi ska vara. Mannen liksom säger åt mig att det här är fel. Att jag ska inte vara här, utan han säger att jag kan inte hämta någonting här. Så att, och i och med mina känslor av förvirrande så blir jag också liksom, alltså jag vet inte hur jag ska tygla alla energier. Men jag ska stå kvar här en stund och se om jag kan snappa upp något mer och fråga varför jag inte ska vara här. Och då, den här mannen är ganska vänlig. Alltså han är väldigt så, talar till mig med respekt, och han säger att de väntar på dig i rummet mitt emot här. Ja, jag gör så att jag lämnar det här rummet för nu, för jag känner mig jättedragen in dit. Jag ska bara sätta mig här och försöka tona in om jag får in någonting mer. Väldigt påtagligt just med andningen här. Nu har vi ju inte gått upp för trappen, utan nu har vi ju varit här ett tag. Det känns som att jag liksom har sprungit i trappor och att det har tagit på kroppen. För jag känner mig väldigt slut. Typ som att jag har dansat en hel kväll och känner mig helt dränerad. Det är en kvinna som gärna vill komma fram och prata, men hon backar. Alltså, hon kommer och ställer sig bakom mig och så lägger hon händerna ovanför mig, alltså som att hon ger mig healing. Och jag ser det här som en skyddsängel kanske, eller men jag tror att det är den här kvinnan som sägs ha öppnat dörren igen för den kvinnan som blev instängd. Alltså det är en energi då som står och healar mig och säger att jag sänder dig beskydd hela tiden. Så att hon känns connectad till mig, och hon är liksom bakom mig, men hon Lotte, kanske Liselotte eller Lotta, för jag hör just det ordet. Jag ber henne också backa lite nu, för att hon, vilket är jättetacksamt, men hon lägger så starkt beskydd över oss så att vi får liksom ingen kontakt. Det är därför vi upplever att det avtar. Ibland så känner vi väldigt påtagligt, och sen så avtar det helt, och att det går liksom upp och ner. Och hon visar hur hon healar oss och hur hon beskyddar oss. Men därför så ber jag henne backa, men tackar för det, så att vi kan liksom få någon kontakt. För vi vill utreda det här stället och veta vad det är som finns här. För att hon är väldigt stark i sin energi. Jag upplever att man har respekt för henne, men att hon kommer inte fram bara så. Alltså hon kommer istället som en ljusskepnad eller ljusvarelse.
och kommer väldigt nära och ger healing. Fortsätter vi in hit då och ser. Tror inte vi har något instrument här utöver mig, så att jag tänker att jag talar högt, så får vi se om jag känner av någonting. Här får jag in namnet David ganska fort. David också yngre, inte jätteung, men han visar att han dog ung. Han har nog dött här på den här platsen. För att han visar att han har någon koppling till platsen. Alltså jag ser både livet och döden på platsen. Sker ganska mycket uppe i mitt huvud och han visar mycket bilder och så. Jag upplever honom som en ganska fin och snäll energi. Och han säger att han har stängt av mig tidigare. Alltså han har liksom backat från mig att ge mig någonting. Tills vi var upp dit nu. För att då så har den äldre energin, mörkare energin där uppe förmedlat till resten av andra att hon är okej, ni kan prata med henne. Som att den mörkare energin vill godkänna folket och så lyssnar resten av andarna på den där uppe. Jättekonstigt, men den här David visar mig det i alla fall. David visar att han har haft någonting runt halsen. Jag ser en halsduk, men att den är liksom strypt så, för att han visar och jag känner av i halsen. Så jag tror att han kanske har hängt sig. Men inget liksom ont så. Han har en ganska märkbar energi. Han vill gärna tala om det som har hänt. Han har kunnat gått över, men han har liksom lämnat dörren lite på glänt. Så att han kan liksom fastna i den här nästan poltergeist-aktiviteten. För att han är förvirrad. Han känner att han inte gjort klart innan han gick över. Jag känner mig nog ganska nöjd här. Så ska vi gå tillbaka och se vad vi ska göra för konstellation. Vi går dit upp. Polterskript, SLS-kameran, vi lägger upp boll, allting nu. För det är jättesvårt att se vad de här energierna vill göra. Ja, svårt att kommunicera. Alltså, vi får inte riktigt fram. Så vi tänker vi provar nu lite old school boll som kanske kan flytta på sig. SLS-kameran, vi får en uppmappning vid de här skrubbarna. Precis. Statiska bussen och lite kommunikation. Men vi har ju det är ju, om det är David som är där inne, då vet vi det. Vi ska lämna han i fred ett tag. Men vi vill komma i kontakt med det som är där uppe. Och ja, alltså det är svårt att få någonting på instrumenten. Men vi ska testa. Vi provar. Vi går upp och testar allting nu. Lägger den precis här uppe vid trappen. Så får den sparkas ner. Ska vi lägga bussen i andra rummet, Niklas? Jag bara kolla om PMV en gång. Bra. Okej, nu är vi här då. Tillbaka här uppe. Det finns en boll i trappen. Det finns en liten buss om du går nära den i andra rummet så kommer den åka framåt. Kan vi få höra ditt andetag eller ditt väsande en gång till? Om du är här ute. Ser du den här bollen här? Kan du kasta ner den, sparka ner den? Det var någonting. Men det försvann. På SS-kameran? Ja. Kan du visa det en gång till då, om du var där? Så. Har vi någon som Vänta, nu har vi i den fåtöljen. Är det? Ja. Okej. Som ligger. Vem har vi här nu? Vem är du? Nej, det är ju den där. I den här. Ja, det är ju tvärtom. Speglar Ja. inte det. Kan du kasta ut en bok från bokhyllan? Nu ryser jag lite grann här. Hittat. Bra. Visa nu din kraft. Ta vår energi och gör det där. Kasta ut en bok. När? Gör det nu. Gör det nu. Kasta ut en bok här nu. Så vi får se när du kan det.
Men nu har vi någon som håller på med böckerna. 39 år. Vi har någon som håller på med böckerna här. Kan du som står här framför mig nu, kan du dra ut en bok nu så vi får se när den faller i backen? Det är ett högt ljud någon annanstans om det är någon annan som också är med oss. Kan du göra det, om det är fler som är här med oss nu? 71 år. Massa år hela tiden. Verkligen 39. Är du fast vid den här bokhyllan? Nu är det 2, en i fåtöljen och en vid... Vi ser här nu. Ska jag gå ta fram här Gör det. påskriften mot Det är bara en bokhyllan. kvar nu i fåtöljen. Gå in här. Ta fåtöljen, det är ingen kvar där. Sitter du här och vad heter du i så fall? Och vad vill du? Massa frågor. Triangeln. Okej, Fluxen. den är där nere. Prova sätt dig i den. Jag sätter mig här på Så om det dig. är någon annan som dyker upp när du sitter där. Nu sitter han på din plats. Du som satt där. Ska jag kolla in här. Flyttar du på dig hit in? Jag sitter kvar här och ser om det händer något här nu. Ingenting. Allt försvann. Efter du satte dig där. Ingen uppmappning någonstans. Ingenting. Nej. Viktor ser när han står där. Prova det som är igen då, om det kommer tillbaka. Wow. Då var det något. Du har kletat fast i någonting. Är någon med på mig? Backa lite. Backa tillbaka mot samma ställe. Backa mer. Backa mer. Det är någonting som står bredvid dig där. Var? Där? För när du kom från fåtöljen, då står och viftar mot dig. Som i, Vad var det? Alltså det där var som... Tänk att det var som en spindel som kröp, men det är det ju inte. Jag ser ju min hand här. vart Ska det har någon du det? spindel över hela handen här då? Och där. Jo, jag ser det. Där, jag ser det. Ja, jag ser det inte. Här är det, jag ser den. Det var spindel där. Shit, vad som när du sa att någon tar i handen så kände jag bara hur det la sig över hela handen. En nu i fåtöljen. Som är Men med. då blir det där du kände. Sträck ut den handen. Och nu ställde du sig upp. Här. Nej, var det där du kände? Ja, handen var ju där, men du sa att det var här. Ja, men den i fåtöljen här. Nu stack den. Nu sitter de i andra fåtöljen bredvid dig. Här. Ja. Det här ser ut som ett barn. Det är ingen stor uppmappning. Som är hopkurad. Om vi har barn, du får jättegärna sparka ner den där bollen som är i trappen. Kan vi få höra din röst en gång? Jag provar det som igen då, så den här lägger på mig igen här. Nu är du bara i Sätt dig bild. på mig här i så fall. Det är bara du i bild. När du reste upp så stack den. Som att den blev rädd. Nu har du någonting med. Nu är det alltså, jätteskumt. Nu är det nedanför en. Här. Det är som barn. Här. På båda sidorna. En bakom dig och en på framför dig. Där är en. Det är alltid någon som sitter i fåtöljen. Vem är du? Säg ditt namn. Paul. Paul. Okej. Fick upp. Paul. Har du dött här, Paul? 26 år. Levde här i 26 år. Vi vet inte han som... Vänta. Vi vet inte han som tog livet av sig. Två stycken som tog livet av sig. Vad de hette egentligen. Hörnet. Står det i hörnet här? Är du inne i det här hörnet? Gömmer du dig i hörnen? Hörn. Vad? Kort. Demon. Demon. Jag kom vid fönstret här. Okej. Demon. Hopp. Jag tror. Vem brukar stå här vid fönstret? Titta ut.
Samla all kraft och stäng en dörr. Vi står här nu. Vi öppnar upp Nicke, vi öppnar upp båda dörrarna här. De här kattvindarna. Vi släpper ut det som finns här nu. Vem är här nu? Har vi någon där inne? Släpp ut. Ja, vi gjorde det. Jag släpper ut er här nu. Penna. Jag vet vart det ligger pennor. Det ligger pennor på en byrå där borta. I andra rummet. Ja, kasta ena pennorna här borta i så fall då. Kasta ner den på golvet. Du får kasta ner den. Jag måste sätta mig. Jag är helt slut. Oh my god. Vem är i de här vindarna? Stäng den här dörren och öppna den här dörren. Är det här inne? Är du här inne? Gör en hög smäll nu vart du är. Så vi kan komma till dig. Så vi kan prata med just dig. Om det är barn här, sparka ner den där bollen. Vi gör så här. Vi går ner och så kör vi Estes där nere. Se om David vill säga någonting. Och om han vill nu ge oss någonting. Vi testar, vi har en liten pendel vi ska testa också. Lite nytt. Prova lite mer EVP. Men vi gör det på nedervåningen så stör vi inte det här. Vi har ju släppt ut det nu. Jag tänker så här att jag sätter mig typ ner i hörnet där. Så kan ju ni sätta här vid bordet. Jag kommer bara dra på. Och sen kör jag igång. Så testar ni. Ni har ju en pendel också. Den har ju olika svar. Som det är något som dyker upp där också. Ja, men vi ska testa lite. Den här har vi sett en del använda. Det är ju en magnet som känner av det. Så är det magneter på flera ställen. Och så är det en board då som säger yes. Alltså repetera eller göra om frågan yes, no och så kanske. Precis. Och så har vi pyramiden också. Som vi ställer på bänken här. Precis. Plocka in alla energier som finns. Om de går där uppe. Vi har öppnat dörrarna där uppe. Så allt. Ja. Allt är igång. Ja. Och så har vi pyramiden där. Om någon kommer nära den så kommer det blinka till. På det här sättet. Blir rött och från andra sidan blir det grönt för ja och nej då. Niklas är igång med Estes där. Säg ditt namn till oss. Ditt för- och efternamn. Vi kallar hit alla energier, alla andar, allt som finns runt omkring här. Alla byggnader runt omkring, alla ni som har tagit liv av er. Kanske upp mot 4 stycken. Hur vågar du? Jag vågar det. Alla ska in hit. Alla ska in här. Inklusive mamma som hade sitt ofödda barn som gick och dränkte sig i ån här nere. Han som skar halsen av sig i ett hus jämte. Du som sköt dig själv i huvudet här borta. Och den kvinna som springer ut på vägen här och stoppar timmerbilar som man tror man kör på. Alla ni ska in i det här huset nu. Känns som att det har anslutit ganska många här nu. Alltså Nej. 5-6 energier. Upprörda energier. Okej. Den pappan som var så elak och stängde in flera av sina barn. Det heter Härn. Härn. Ska jag kalla dig för Härn? Det kan du glömma. Gör någonting. Om jag ska kalla dig för Härn så ska du göra någonting riktigt, riktigt stort i det här rummet. Flytta på någonting. Kasta. Visa dig. Varför stängde du in dina barn i olika rum och låste in dem i Lägg hus? av. Vad sa Ser han? du inte vad du gör? Lägg av, ser du inte vad du gör? Nej, jag ser inte vad jag gör. Han är på mig nu eftersom han kände att jag hade sån respekt och allt det där. Och då säger han åt mig att säga åt dig att så här, sluta nu lägger du av. Alltså precis som det som kommer igenom Niklas då. Varför är du här? Varför jag är här? Jag ser att du sitter där bredvid Niklas. Så kan du svara, har du något du vill förmedla till oss? Lämna. Lämna, okej. Varför vill du att du ska lämna huset? Han. Vem ska jag lämna huset? Är du irriterad på mig?
Du gav mig intryck där uppe att du tyckte att jag gjorde ett bra jobb och att jag bemötte dig med respekt. Känner du... Du. Det var lite så hånfull du, Ja. eller hur? Verkligen. Vem är du som sitter Vad där? vet du om mig? Vad vet du om mig? Jag vet mycket om dig och jag försöker bemöta dig med respekt. Men vi vill gärna att du kommunicerar med oss. Barn. Barn. Är det något trauma kopplat till din barndom som jag kände in när vi var Jag där? högg den. Du högg dem? Okej. Tack för att du är öppen om det. Känner du ånger över det här? Så jag får det känns som att Niklas Nej. kanske... Nej. För jag känner att jag nästan... Det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. Okej. Vi inte, sa det. Vilka vi? Var det fler som skadade barnen? Vad är du för feg person som skadar barnen? Du vet väl om i så fall att du kanske är anledning till att de valde att ta sitt liv också? Begravd. Var är du begravd? Eller är det barn som är begravda? Ute på gården. Ute på gården? Det är nära. Det är nära. Okej. Är det pappan vi är i kontakt med? Jag ska testa den här, jag släpper den här nu. Och se vad den här svarar. Är det pappan vi är i kontakt med nu? Gå. Nej. Gå. Snabbt. Gå snabbt. Vi kommer inte lämna. Vill du att vi ska lämna det här huset? Ja. Håll emot. Håll emot. Nej. Fick jag upp ett starkt ord på övervåningen där. Tidigare via avlösen eller om det var poddskripten. Som sa demon. Är det så du kallar dig? De som skrattar. Hehe. Nu kommer de. Okej, kom då. Om du kommer så ska det här gå på ja i så fall. Hon hoppade ju verkligen därifrån dit. Precis som de rör mig i ansiktet. Bra. Vill du skada oss? Och så säger jämrar sig. Genom elen. Genom elen. Vad heter du? Alltså jag ser ju att han är där väldigt nära Niklas nu. Men han vill gärna visa sig som någon form av ondska. Han vill visa sig hård. Men egentligen så är han en mjukis på insidan. Mm. Och det där synar ju jag. Och jag tror det stör honom ganska mycket. Och därför så, han vill liksom inte prata. Han är precis som en så här trotsig tonåring som bara vägrar. Mhm. Jaha. Mhm, skrattar han så. Ja. Är du fast i det här huset? Kan jag. Okej. Om du vill förmedla någonting här nu som gör Kom att... in nu. Kom in nu. Ja, vi är här nu med dig. Om du vill förmedla någonting så har du chansen nu. Vi är inte här så Aha. länge till. Bakom dig. Är du bakom mig? Om du är bakom mig så knacka mig på axeln eller... Jordens dunk. Hörde ni den? Bakom dig. Är du bakom mig? Om du är bakom mig så knacka mig på axeln eller... Är du bakom mig? Om du är bakom mig så knacka mig på axeln eller... Kan du kasta ut någonting här om du är bakom mig? Flytta på någonting. Jag blev hängd. Jag blev hängd. Jag kände ju in någon som blev hängd. Det gick själv. På grund av färgen tror jag. Alltså det börjar smaka skitkonstigt i min mun. Mhm. Typ järn. Ja, jag tror... Blodsmak. Och ena örat slog det lock på.
Okej, nu vi har med oss en annan energi nu gentemot det som... Var innan. Ja. Bakom dig. Hörde ni den? Det lät ju som förr. Det lät som det där dum. Alltså det lät som... Typ så fast tystare. Hörde du det? Det var som så här. Dunk. Inte riktigt. Det känns som det är någon som går runt mig. Här nu en kvinna och så känner jag att det trycker på min ryggstöd. Vem är den här kvinnan? Jag ska prova så här också samtidigt. Vem är kvinnan som är med Niklas? Vem eller varför känner Niklas den här blodsmaken i munnen? Blev du hängd? Lämna. Varför vill du att vi ska lämna det här stället? Skrik ut ditt namn så vi vet vem du är. Vad heter du? Respekt. Vi visar respekt för dig, så vi visar respekt för oss och tar om. Respekt är vad? Vem är kvinnan som är med Niklas? Vem eller varför känner Niklas den här blodsmaken i munnen? Är du hängd? Varför vill du att vi ska lämna det här stället? Skrik ut ditt namn så vi vet vem du är. Vad heter du? Vänster. Ingenting där. Vänster. Kan du sätta igång tv-apparaten här eller flytta den här stolen? Det är någonting som är på mina, typ under mina revben så. Alltså Okej. nästan som att det är någonting med typ mina lungor eller alltså någonting. För det kändes jobbigt att andas ett tag och så är det som att jag får... Bredvid dig. Bredvid Vilma. Vad sa du? Att det känns Att som... jag får en omfamning typ från Ja. sidan. Hon. Jag känner av dig. Vad vill du säga till mig? Vad vill du? Oftast. Han såg. Om mig. Hänger inte med vad han pratar om. Nej, inte jag heller. Känns som att det är flera energier i honom eller som använder det här verktyget nu. Mm. Att liksom alla vill få sin röst hörd och så blir det bara huller om buller. Lätt knuff nu. Lätt knuff. Kan du knuffa någonting? hon. Med henne. Berör henne. Du får röra mig. Om du är så stark så får du röra mig. Ja. Mm. Vem är du som pratar? Negativt. Ja, negativt. Men vem är du? Så vi kan förmedla till familjen som bor här vem du är. Nu är det den här trotsiga energin som har kommit in igen. Alltså det här är liksom nonchalant. Stefan. Nu vet vi inte med det här med dödsfallen, alltså de som även tog livet av sig, vad de hette. Nej. Har vi inga namn där? Stefan, om det är du som är här nu då. Tog du ditt liv? Valde du att avsluta ditt liv? Nej. Okej. Marken. Marken. Kan du flytta föremål där uppe på andra våningen? Har du sån energi? Det ligger i. Det ligger i marken. Kan du flytta på bollen där uppe eller finns det en liten... Bokstavligt. Bokstavligt. I marken. Marken. Vad menar du med marken?
Är det begravt i marken? Ta upp. Ta upp. Hel. Vill du att vi ska ta upp något från marken här? Man känner sig trött alltså. Känner sig bara bli mer och mer dränerad. Vi avslutar den där. Jaha. Oj, är ni här? Vi satt oss här. Det var ganska mycket där som kom igenom. Ja, det var det. I marken och i alltså... Och begravd. Och det där med svart eller fel färg. Ja. Hängd. Ja, för fan, det börjar smaka blod. Typ, ja, järn i min mun. Jag tänkte på blodsmak i munnen kanske. Det är så sjukt när det kom bakom. Ja. Och så känns det som att någon går in bakom och så känner jag dynan så här, boom. Som att jag tänkte att någon av er gick in och Ja, du kände det bakom. Ja. Vill ju bara när man sitter, man skulle ha fått en riktig sån här urladdning. Att man får de här dörrarna som smälls igen eller... Ja, det är det man vill ha. Det är därför man också blir så här tyst. För det, alltså, vi har haft ljuskronor som skakar, vibrerar, grejer som flyger, hasande steg. Men det är som vi också sa till henne. Är det oftast när du är själv? Nej, det är inte så mycket. Men det är när hon har en kompis som kommer över. Då drar det igång. Men det är svårt, jag tänker, det har varit så mycket dödsfall, så mycket kopplat till den här fastigheten. Och runt omkring med alla de här, alltså en hel familj instängda. Det är självmord, mamman tar liv av sig nere i ån med ett ofött barn. Men det är som sagt, vi är ju bara här en bråkdel av tiden. Ja. Jämfört med vad en person som lever där. Och jag vet ju vad hon sa också, det händer små saker hela tiden. Men jag har valt att grundera det nu, för jag orkar inte. Nej. Men det är också bara att säga så här, det är inte ofta vi sitter så här mycket som vi har gjort. Vet inte, ska vi ge oss här? Jag tror inte vi kan få fram dem, men jag kan inte tuna in. Jag har försökt. Det känns som det behövs ett annat slags batteri och jag kan tänka mig att det är ägare. Vi sitter inne i huset, vi känner oss frustrerade, det händer inte så jävla mycket. Men vi har också fått tag i en nyckel och jag vet vart den här nyckeln går och den går till en byggnad där vi fått höra att den här Daniel har tagit livet av sig. Den ligger en bit bort så vi kommer gå i lite snö. Ja. Det är lite slaskigt, men vi måste ju dit, vi måste kolla. Är han kvar där? Går han mellan byggnaderna eller är kontakten starkare där borta? Jag har hört att det är en kille som tagit sitt liv här. Vi tror du heter David. Eller Daniel. Något på det, de var lite osäkra där. Precis. Är du kvar här? Jag har en grej här i handen. Om du rör vid den här järnpinnen, då vet jag att du är här. Vi gick upp på Oblicent med en gång samtidigt. Var beredd. Okej, prepared. Vi kom in hit med stor respekt för dig, självklart. Vi är bara här för att kommunicera. Om du vill förstå varför du valde att avsluta ditt liv just i det här huset. I'm not. Jag är inte. Vi går in här. I'm not, vadå? Var det här i rummet du tog ditt liv? Kan du knacka åt oss så här? Devil. Devils fog. Djävulens dimma. Kan du visa som en dimma framför oss? Daniel eller David, finns du här inne med oss? Är det sant att du tog ditt liv här inne? Varför tog du ditt liv? Är du fast här? Vill du att vi ska gå härifrån? Okej, lyssna på det. Daniel eller David, finns du här inne med oss? Är det sant att du tog ditt liv här inne?
Där var något. Det var något. Gå härifrån. Det är väl någonting där. Jag måste bara... Daniel eller David, finns du här inne med oss? Är det sant att du tog ditt liv här inne? Varför tog du ditt liv? Är det sant, Daniel eller David? Vi tar det så gott som. Jag blev lämnad. Är det sant Jag att blev du tog lämnad. ditt liv här inne? Varför tog du ditt liv? Ja, Jag blev lämnad. det är väldigt... Gå härifrån. Du säger att du blev lämnad. Blev du lämnad av din fru eller barn? Var det därför du valde att avsluta ditt liv i det här huset? Försvann din käraste från dig? Är det därför du blev lämnad här? Och valde att sluta ditt liv? Det är därför du blev lämnad här. Och valde att sluta ditt liv. Kan du Någonting där. Försvann din käraste från dig. Det är därför du blev lämnad här. Och valde att sluta ditt liv. Kan du Vad Men säger vet du vad den säger för dig? Hon gick gå bort. härifrån? Hon gick bort. Hon gick bort. Och valde att sluta ditt liv. Kan du Jag vet inte. Men som de säger... Låter som igen att jag säger hon gick bort. Eller något där. Typ att det var skrik att hon gick bort. Okej. Okej. Bra. Bra. Ska vi gå vidare? Det finns ett rum till. Ja, vi måste tar testa det innan vi går också. här. Det här var ju... Det är bra, men då har vi Daniel eller David här. Det är bara när du vill, ta i den här järnpinnen så jag vet vart du är. Det var jag som trampade på en... Oh! Okej, bra. Jäklar! I den här gamla sängen. Tack så mycket. Är det Daniel? Är det David? David. Oh. Ja. Tack så mycket. Som sagt, vi vill inte visa någon form av orespekt för dig. Och alla gör sina val i livet, självklart. Kollar vi sängarna. Shit alltså, det är ju kraftigt som går nära antennen. Så försvinner. Jag har en Oblius också. Vänta, jag ser om vi kan få någon mer kommunikation. Kolla vilken pik det är. Ja. Peter fick jag upp här. Kan du backa, är du snäll? Och du var till andra. David eller Daniel, är du här? Det här är ju inte del av sängen, Tony, va? Nej, jag tror jag inte. Alltså, Det där är en sitt. Är du kvar här? Jag har en liten teori kring det här. Det här är ganska intressant. Vi är i huset där kvinnan som har huset känner jättemycket. Det händer väldigt, väldigt mycket. Vi går in dit. Ja, pyttelite små grejer. Inte någonting. Går ut hit. Här händer det. Och jag tror det är att de energierna som försöker ta sig in dit styrs av någonting annat. Ja. Säkert av det där som öppnar dörrar, stänger dörrar, låser in kvinnor. Men här kan han vara lite för sig själv. Den här gubben går inte. Jag tror det är en gubbe som är där. Han går inte hit. Nej. Vi får kolla om det stämmer. Det ska jag. Jag provar den här. Vi provar. Du har bara Okej. satt igång den. David, kan du backa, David? Om du backar från det kan vi börja prata ordentligt. Jag förstår din frustration. Försöker du gå in i huset någon gång? Det stora herrskapets hus. Ge utslag på den där mätaren. Gå nära antennen om du försöker gå dit. Ett pip för ja där. Eller är du bara här du är? Vet de andra energin om att du är i det här huset? Jag måste... Vi Jag provar. stänger den här om jag ska köra. Den Ja. här pajade det lite grann. Vi testar. Ja. Heter du Daniel? Var det du? Kom därifrån. What? Kolla in där. Vrider den kameran lite. Fan vad Det var ju ett steg. Daniel, är du här? Var det du som gjorde det där ljudet? Kan du visa dig för oss nu?
Gör ett högt ljud en gång. Jag ställer mig. Jäklar vilken... Jag tar dörröppning. Vänta, vi lyssnar då. Heter du Daniel? Det blir. Det var ju ett steg. Daniel, är du här? Vänta. Någon. Var det du som gjorde det där ljudet? Det var ju ett steg. Daniel, är du här? Vem är det som... Heter du Daniel? Vi får se om det är vi. Jag vet inte om vi sa det. Var det du som gjorde det där ljudet? Du visar dig för oss nu. Det är ett högt ljud en gång. Okej. Okej. Det är bra, då vet vi att det är mer energi i det här byggnaden just nu. Ja. Än vad vi får där inne. Och jag tror det så går ägaren in dit och har med sig ett medium så kommer de kunna få kontakt och kommer få saker till andra sidan också. Hon får också besluta sig om den här platsen. Precis. Okej, bra. Då rör vi oss då. Jo. Vi fick ett mejl från en person som har en gård i Hälsingland där de upplever otroliga fenomen. Huset och marken har en stark historia med många tragiska självmord och en energi i huset som stänger in personer. Vi kände snabbt att detta var en utredning som vi behövde kika närmare på och vi kom inte att bli besvikna. Det börjar direkt med att en käpp och en tavla flyger ut ur den kattvind som många i familjen känner obehag i. Strax efter så flyger en tallrik ut i köket när ägaren öppnar en av köksluckorna. Nästan som en varning till oss att inte nysta i det som händer på gården. Just detta poltergeistfenomen var någonting helt nytt och lämnade ägaren skärrad en lång stund. Vilma känner av flera energier i huset och instrumenten avlöser varandra framförallt på andra våningen. Vi fick till och med en uppmappning på SLS-kameran att någon sitter i en av fåtöljerna på andra våningen. Nästan som att den vaktar ingångarna till sovrummen. Det som kom att summera ihop denna utredning var det EVP som spelas in på en av diktafonerna i ett av uthusen. Det var som att den energi som fanns där ville förmedla något men inte riktigt fick fram vad. Det känns som vi bara skrapar på ytan om vad som egentligen finns i detta hus i Hälsingland. Och frågan är om platsens öde och hemligheter bara kommer att berättas till de som äger gården.